Alltså varje dag så var det nya lappar i skåpet, där det stod jag såg ut, hur jag rörde mig i korridoren, hur jag pratade. Min morbror var det som sa, du ska inte spela fotboll för du, du är tjej. Det blev som en liten extra gnista i mig. Det är som att jag har en mini-jag i mitt huvud som alltid bara liksom trycker ut massor med liksom katastroftankar. Det var väl nästan viktigare för mig själv att jag skulle vara omtyckt av andra än att jag skulle tycka om mig själv. För mig vågade jag inte prata med någon äldre eller något sånt. Där. Jag visste inte vad jag skulle få för svar. Det skulle kunna vara att göra det värre. Han sa aldrig hej då. Han var väldigt him to see inte se mig crying.